Det är söndagen den 13 september. Det är dags för ännu ett Fotbollskanalen News. Vi är mitt i en allsvensk guldstrid där det händer grejer hela tiden. Fredrik Janlind på plats i Göteborg som snart ska åka till Helsingborg. Hur är läget? Jo tack, det är bara bra än så länge. Lite duggregn i Göteborg så man känner sig hemma och trygg. Perfekt då att du ska bege dig till Skåneland för att spela IFK Göteborg om bara några timmar. En viktig match. Absolut, det är en otroligt viktig match med tanke på det ser ut där uppe i toppen. Vi ska återkomma till den, men vi börjar dock med gårdagen för det hände ju en hel del grejer. Och jag tycker vi börjar med de två lagen. Vi kan väl ta och titta på tabellen och notera då att i fyran och femman, Elfsborg och Malmö FF som drabbade samman igår. Båda tappade viktiga poäng i guldstriden, framförallt Malmö FF är ju i princip borta och får jaga en Europaplats nu. Det är känslan. Ja, det är verkligen känslan och det är tydligt att Malmö-spelarna har samma känsla också. Och de insåg att de måste gå rent hus för att ha en chans på guldet och nu är guldet verkligen borta. Men nu Fredrik, 1-1 i den här matchen, ett osannolikt resultat med tanke på chanserna i den andra halvleken. Och det fanns en kille som heter Marcus Rosenberg som hade en straffmiss och två cykelsparkar i ribban. Herregud, att inte Malmö fick tre poäng här, det är ett klassiskt rån av Elfsborg helt enkelt. Och Marcus Rosenberg, man får tycka vad man vill om att han är lite småful och en liten gris på plan, men herrejäklar vad bra han är. Det var ju nära två fantastiska drömmål från honom där, så jag lider lite med Rosenberg idag. Hörde du intervjun efteråt också med Magnus Haglund i Elfsborg som nästan hånleende sa att Malmö var bra på cykelsparken? Ja, den kändes nog hos Rosenberg där, men Malmö skulle bara ha vunnit den här matchen. De var klart bättre än Elfsborg. Vi hade ju, som du säger, straff och cykelsparkar och Ellegard gjorde kanonräddningar. Så att det kunde bli både 3-4-5-1 nästan i den här matchen. Men starkt att Elfsborg ändå ta poäng och hålla sig fast när jag pratade om guldstriden innan. Jag menar, Malmö FF är ju trots allt långt bakom. Elfsborg är ju bara ha några poäng upp. Ja, man tar poäng mot Malmö framförallt borta är ju starkt oavsett hur det ser ut för högsta nivån hos Malmö är ju högst i allsvenskan. Och stundtals igår så visar de ju faktiskt det även om de börjar matchen väldigt knackigt. Men som sagt efter två raka guld här så blir det nog tufft och nå ett tredje. Det känns lite som en stolpe ut säsong, va? Ja verkligen, i fjol var det väl lite stolpe in framförallt för Rosenberg som avgjorde matcher i par tio minuter. Nu känns det som att Malmö måste ju ta en Europaplats utifrån deras ögon. Annars blir det här ju lite liten tung säsong att man inte kan få Europa nästa år då. Ja, det får man verkligen säga. Ett lag som däremot ångar på rejält och har gjort ett bra tag nu. Det är AIK efter 4-2 borta mot Falkenberg. Match på match så säger man att nu kommer nog kanske AIK få lite problem. Men de bara kör på och vinner hela tiden. Ja, AIK är ju lite som Dixon Etuhu. Börjar säsongen svagt och man tänkte, vad är detta? Men har verkligen fått upp tempo och ångar på nu och ser ruggigt starka ut. Och har allsvenskans kanske ett av de bästa, åtminstone anfallsparen i Bangura och Goitom. Och Goitom just nu får man väl säga är bäst i allsvenskan. Ja, 15-0 på 23 matcher. Håller han sig frisk så känns det ju kanske som att det inte är mycket som kan stoppa AIK. Nej, det känns väl som att det är spelaren helt enkelt för AIK som inte får gå sönder. Skulle han gå sönder och missa på matchen nu så lär ju AIK tappa där i guldstiden. Men just nu känns det som att de ihop med nog ändå Blåvitt, får man väl säga, ser starkast ut. Hur ser du på den där duellen då? Det är de två största städerna. Det är två stora klubbar i svensk fotbollshistoria. Det kan bli en dramatisk duell precis som för 6 år sedan. Ja, nu är det näst sista omgången här som Blåvitt möter AIK på Friends här. Och som du sa där, 2009 möttes de sista omgången Gamla Ullevi. AIK snodde guldet i Göteborg helt enkelt framför värsta rivalen. Så nej, en sån repris hade man gärna velat ha med för det hade blivit en ångestmatch för båda sidor. Hur ser Göteborg på rivaliteten med AIK? I brist på andra lag höll jag på att säga här nere som man har rivalitet. Men när de spelar i andra serier så är väl AIK fortfarande framför Malmö i laget som de blåvita fansen helst ser att man slår helt enkelt. Mm. Men idag så tror jag att man allra helst vill slå Helsingborgs IF. För det är nämligen laget som står för motståndet i eftermiddag. Henrik Larssons HIF som kan sätta käppar i hjulet för Göteborg, eller? Ja,
Det brukar bli tuffa matcher där på Olympia för Blåvitt, även om de har väldigt bra statistik där mot just Helsingborg. Men Blåvitt har ju tappat en del spelare. Roggen har tappat, Gärsner är borta. Men oavsett att det spelas Hjalmar Jonsson och Gustav Svensson, så är det inte det som gör att Blåvitt förlorar den här matchen. Utan det är upp till bevis för Blåvitts offensiv, som lite har burits av Sören Riks på sistone. Hur mycket betyder det ändå, om vi håller oss kvar lite i backlinjen, att Mattias Bjärsmyr tvingas kasta in handduken till den matchen? Ja, det betyder ju en del, men samtidigt var Jörgen Lennartsson väldigt noga med att påpeka att vi har spelat 4 matcher nu i rad här utan Bjärsmyr faktiskt, och vunnit alla och inte släppt in ett mål. Så att det kanske egentligen inte betyder så mycket att han är borta. Offensivt då, som du var inne på, är risky. När ska han blomma ut på riktigt? Vi har ju sett lite av det nu, men visst väntar vi kanske på lite ännu mer, eller? Ja, det känns lite som när, faktiskt utan att jämföra för mycket, att när Vibe kom där, att det var en väldigt snabb spelare som inte riktigt fick det att stämma med avslut och allting. Så nej, han får man igång. Spiden har han ju definitivt. Det gäller väl bara att han hittar rätt, så att säga. Nu bröt det lite här, Janus. Du får nästan ta om det här precis i början. Ja, det känns ju lite som Lasse Vibe där, utan att jämföra för mycket med risk. Snabb spelare som visar prov på just snabbheten, men har lite tufft i övrigt. Men får Blåvitt igång Riski, så har de ett riktigt bra vapen där. Ett guldvapen får man nästan säga. Och du får åka ner till syndets pärla, bara en sån sak. Ja, det är bara det. Det är inte fysiskt. Vi kan nämna en annan match idag också. Hammarby mot Örebro är viktigt när det gäller den nedre delen av tabellen. Ja, viktigt för båda lagen egentligen. Örebro har ju faktiskt chans att vi en vinst sätter upp på säker mark för första gången på år och dag, känns det som. De har ju legat under nedflyttning eller på kvalplats väldigt länge nu, men Hammarby vill nog gärna vinna den matchen för att distansera sig lite till botten. Den drar igång redan klockan 14.30, så att det blir inte mycket fritid idag heller, utan väldigt mycket fotboll. Det spelas ju även i Superettan och Damallsvenskan och internationellt och allt möjligt. Men Jan Lind, du får helt enkelt åka ner till Helsingborg nu och se hur Göteborg klarar av den här uppgiften. Vad tror du? Vad är känslan? De ser ju otroligt stabila ut i år och släpper ju som sagt knappt illa målchans i matcherna, så jag håller Blå som favoriter, och om man nu ska lita på min tippförmåga, så säger jag 2-1 till Blåvitt. Det ska vi utvärdera nästa gång vi hörs. Imorgon så är det ju fotbollskanalen Headlines. Det missar ni naturligtvis inte med Fredrik Pavlidis. Fredrik Jan Lind, härligt att du var med. Härligt alla ni som tittade också. Vi hörs igen snart.